Så är Andreas. Skaka loss lite. Cykla runt. Ja, ta det lugnt. Skaka händerna. Oj, oj, oj! Skaka loss. Skaka loss. Skaka loss. Upp med händerna. Upp med händerna. Ta det lugnt. Nej, ta det lugnt. Upp med händerna. Cykla. Steg åt sidan. Steg åt sidan. Ta det lugnt. Andas Andreas. Andas. Ja. Och så jobbar vi. Du vet vad du ska göra. Tålamod. 1,30 har du gjort. 1,50 ingenting. Det är bara lugnt och stilla. Ta det lugnt. Så ja. Nu jobbar vi. Du vet vad du ska göra här. Så ja. Du vet vad du ska göra. Du vet vad du ska göra, Karl. Ta det lugnt här. Du måste jobba här. Kom igen. Du måste bli aktiv, Andreas. Så ja, nu är vi aktiva här. Så ja. Nu jobbar vi, Andreas. Du vet vad du ska göra. Du vet vad du ska göra. Du jobbar med aktivitet, Andreas. Fiska för någonting. Fiska för någonting. Tryck på en arm. Tryck på halsen. Visa att du vill det här. Bra. Nu jobbar vi. Ja. Ja. Nej, Andreas. Ska du ta den så höger av nu jobbar vi, Andreas. Höger hand över halsen. Sätt press. Nu kör vi. Innan vi jobbar. Ta det lugnt nu. Nu hittar vi något. Bra Martin, kom igen! Höger armbåge på andra sidan ansiktet när du ska göra den, Andreas. Passa flippen där, han vänder det. Han drar upp med högerarmen, nu börjar vi jobba ordentligt. Han drar upp med högerarmen. Martin, han drar upp här uppe. Såja, sätt den, jättebra. Nu jobbar vi. 3,40 här. Många armen där, höger armbåge på andra sidan ansiktet. Jobba in. Så enkelt, Andreas. Ingen fara. Ja, där. Båda händerna på ena sidan, båda händerna. Båda händerna på en handled. Två händer på ett knä. Två händer på ett knä. Ett press kvar. En minut kvar, Patrik. En minut kvar. Måste jobba kvar. Där ja! Perfekt! Exakt så! Nej. Nu vi jobbar! Håll reda på grejerna här nu, Patrik. Slarva inte här nu. Slarva inte här nu. Nu är vi med. Nu är vi med. Jobba, jobba, jobba! 100%! Nu är vi med. Hur gör vi här? Du vet vad vi ska göra. Martin, kan inte vila. Du har inte tid att vila. Du vet vad vi ska göra här, Andreas. Lås Martin, direkt. Vänta inte på honom där. Vänta inte på honom. Triangel. Vanlig triangel. Direkt, kom igen. Nu. Kom igen. Jobba. Du måste jobba. Nu Martin! Du måste jobba, Martin. Nu Martin! Nu! Allt! Du har ingen tid att vila. Där kvar, kom igen! Kom igen. Tid. I blå, Nyhöga,